petar folk också. Jag sitter Lord typ. Jag ser ingen fire, kolla då. Dörr är sprängd, tänk på det allihopa. En länk och jag träffar lite. Smoke ut ramp, kommer ut ramp tror jag, jag backar ner. Ja, jag backar inte sidan. Ut ramp, jag har backat ner. Hör du sett då? Jag är nere i brev alltså, jag tror inte se vad. Vad är du Fiff? Jag vill inte korta. Jag har sett vad nere också. Jag lugnar alltså. Jag försöker fika dörr och main totten. Är det skadad bara hvis jag har gillarna? Nej, det är korta när jag jobbar här alltså. En dörr han. Bra totte. Jag hoppar in, vänta om inte det var vi alltså. Det kan vara han alltså. Vem du ser du död? Jag kommer att vinna skott på det. Jag tänkte att den kommer att vänta lika. En nere. Två nere, tre nere. Alla tre. Ingen ute. Jag går inte på vatten. En mot korta. En plantar. En plåt och plant! Uppe plåt. Plåt och plant. Nere, sajt. Bra! Bra runda, Tate.